Vad fan. Nu duckar vi och drar. Det här är min dotter Lollo och hennes gäng Barracuda Queens. Vi har en skuld. Fråga mamma eller pappa. Ja, nej, förlåt. Jag glömde. De killade på deras perfekta dotter. Tyst! Jag tar det här så oss. Varför är alla killar i svin? Hörrni, vi löser det här. Herregud. Klara, är du där? Alltså, det kanske inte är en så dum idé. Huset står ju tomt. Vet du vad som säljer bra? Konst. Det tar ju bara från de rika. Som Robin Hood. För Barracuda Queens. Jag måste få stopp på de här inbrotten. När barnen börjar bryta mot lagen, men då tycker jag att då har festandet gått för långt. Men gud, vad är det med er två? Alltså konflikter inom gruppen är ju skälet för ligor och krig. Är du nervös? Kom igen, kan vi inte bara ha lite kul? Jag hatar att vara fattig. Jag med. Lollo, du är inte fattig. Du behöver inte ens jobba. What's it to you?